Okej, det här är nog ett av de märkligaste föremål som har beslagtagits av svensk polis och åklagare i samband med en brottsutredning. Det är nämligen en undervattensmoped av rysk tillverkning. Och vad skulle man använda den här till? Jo, man skulle till att börja med så skulle man kidnappa Peter Wallenberg. Och det har den planen har föregåtts av en mycket omfattande förberedelse under 2 års tid. Och huvudman där är en polack, en polsk affärsman med dålig ekonomi. Och han har kommit på den goda idén då att han ska kidnappa Peter Wallenberg och begära en lösesumma från SE-banken på 10 miljoner kronor. Och sen inleder man förberedelserna och det jag vill påstå att de är minst sagt omfattande. De omfattar bilar och båtar och undervattensmopeder och dykutrustning och sådana här kamouflageuniformer. Allt mellan himmel och jord. Den polska uppdragsgivaren och hans 4 ryska hantlangare. Alla har tydligen omfattande militär och mycket speciell militär bakgrund. Gissningsvis är de sådana här före detta spitsnazagenter. Men det är de ska sköta om det praktiska. De ska kidnappa Wallenberg när han åker bil in till stan. När man i samband med planeringen är ute och rekar här i Breviks herrgård där Wallenberg bor, då upptäcker man att det är en kolossal förekomst av poliser och polishelikopter i området. Och de här ryssarna grips då av en misstanke om att den där polacken inte är särskilt pålitlig, att han har så att säga golat ner dem. Va? Så de blir inte så glada då. Utan de smiter därifrån. Och sedan kommer de ganska snart att ta ut sin vrede på polacken. Men så är inte alls förklaringen. Anledningen är den att det är så mycket polis där är att Peter Wallenberg har fått besök av den amerikanske presidenten George Bush. Men det vet inte de om. För de läser inte tidningar på det viset. Utan detta missförstås. Det leder till mycket djup osämja mellan den polska uppdragsgivaren och hans 4 ryska hantlangare. Som gör att det blir kraftig osämja mellan de inblandade som ryssarna löser genom att gripa då deras uppdragsgivare och skylla allt på honom. Och det här rullas upp då i augusti 1993 och så småningom så går det till rättegång ett halvår senare. Och det slutar med att polacken blir dömd till 6 års fängelse för förberedelse till människorop. Medans ryssarna blev friade av någon anledning. Överklagas till hovrätten, där fastställer man 6 år mot polacken och ryssarna får då återvända hem. Som kidnappningsförsök så är det svårt att hitta något mer misslyckat, överplanerat. Och så vidare. Men det som ju gör att det här är ett unikt ärende, det är ju att den där beslaget av undervattensmopeden. Det trodde vara den enda beslagtagna undervattensmopeden i världens samlade kriminalhistoria. Det är onekligen en märklig historia.